Det var när jag var 14 år gammal så spelade jag fotboll. Och alla polare där började spela golf. Och jag har varit lite intresserad av det och jag kan hänga på liksom. Sen var jag helt fast skulle jag säga. Jag skippade fotbollsträningar på fotbollsträningar bara för att vara på golfbanan och jag har varit helt låst där. Och sen var det långa dagar från morgon till sena kvällar. Vad var det som gjorde att du blev så fast i sporten? Jag tror drivet av att bli bättre. Man såg tydligare på att man blir bättre på någonting kontra fotbollen. Istället för att slå en passning i fotboll till någon annan person så var det mer att jag började komma närmare och närmare pinnen. Göra lite mer par i början kanske. Sen var det några birdies. Ja, mer tydligt på vad som var bättre. Och det gick väldigt fort i början. Tjena. Tjena. Tja, Linus. Hej Linus, varsågod. Tack. Tjena. Tja. Och lokala tävlingsledningen bak. Toppen. Telefonnummer. Jag har en etta grön LN line. Ingen logga den här gången. Spelar på 3. Blå. Tack. Vad har du gjort i sommar då? Ja, varit på golfbanan. Ja. Nej, men jag tog faktiskt ett break gjorde jag i juli. Ja. Men jag spelar fortfarande golf för det där, men jag ville andas lite från tävlingsgolf. Jag har tagit uppehåll på hela juli för att jag började rensa skallen helt och hållet. Jag var hemma någon dag i maj och hemma någon dag i juni och det var bara golf. Och kände att jag kommer ta kål på mig. Det var liksom inte kul att tävla längre. Det var inte roligt alls. Så någonstans där så tror jag att jag sätter alldeles för hög press på mig själv också. Alldeles för hög press. Medan jag ska bara låta det komma till mig istället för att jag ska jaga det. Skorna eller känslorna eller vad det nu kan vara. Så jag har mycket att jobba på, absolut. Men jag är bara 24 år så länge jag vill, orkar och kan så kommer jag köra 100% varje gång. När började du märka själv så här att det här är någonting som jag faktiskt är bra på? Jag skulle säga första gången jag vann på, jag tror det var min andra eller tredje juniortävling. Så ja, då kände jag att shit vad kul det här är. Och vilken annan känsla det är mot att bara träna eller spela golf mot att tävla golf. Det är en jättestor skillnad. Så det är det som driver den skulle jag säga. Du sa att du var på golfbanan från 9 till 9. Hur var det då när du var i 16-årsåldern där? Hur var det med plugget då? Kom det i andra hand eller? Ja, det var lite andra hand. Det kan man väl säga. Men sen var väl främst på sommarlovet kanske. Man var ju lite bortskämd på den tiden och ha långa sommarlov. Och, ja, men plugget var väl kanske inte riktigt första hand tyvärr. Men så är det. Jag vet ju att du har tagit tag lite mer i styrketräningen och den fysiska delen. Vi har ju även träffat Olle Holmers då, som är din PT. Och vi ska kolla på ett litet inslag om det. Ja, kul. Så vi rullar det. Första mötet med Linus var ju för 6-7 år sedan. Och då var det ju mer att vi ville släcka bränder, för då hade han ju ont liksom. Så jag jobbar ju som naprapat och jobbar mycket med smärtlindring då. Bra. Nej, men Linus går ju igång på att han vill bli bäst. Och då räcker det med att jag nämner liksom PGA-touren, då går han igång. Och det är jäkligt kul alltså att se den blicken, det här fokuset. Från att kanske vara lite loj i början till att bara bam, nu kör vi. Bra. Orka nu. Kämpa. Nu kör vi, kom igen. Så. Ska han träna 6 gånger i veckan, då gör han det på riktigt. Och ger fullt 100%. Där! Vänd! Bra! Isbjörnen! Kom igen! Jag ser ju att hans karriär kommer vara väldigt lång.
Och då är det väldigt viktigt att han upprätthåller en träning både på golfbanan men också på gymmet. Så disciplin skulle jag säga. Det är verkligen ett unikum att få träna med Linus som har den här rätta inställningen för att nå toppen. Spontana tankar. Vad tänker du? Olle är en grym gubbe. Jag håller med. Det handlar mycket om disciplin. Annars du får inget gratis. Det är lite det jag har känt nu efter första vintern med varandra. Och, ja, han vet vad jag vill och jag vet vad han vill med mig. Så det känns äkta. Vad hade du kvar? 2,24. Den ligger lite tjockt så jag kommer behöva ta av lite på den. Eller greppa ner lite på den här. Ett ganska långt samtal med Johan på Bokskogen som är min tränare. Om att göra förändringar blir man inte bra över en säsong. Det kanske tar flera säsonger. Och även fast jag har redan haft några bra varv. Trots att jag gjort en ganska stor synförändring. Så ja, det är väl som man säger, det tar tid. Och det gäller att bara låta det ta tid och inte framhäva något. Så, ja, det är svårt men snart så. Tack. Såklart förstår jag att man vill skjuta bra resultat och så vidare. Men golfen som ändå är ditt liv. Ni är ju bor 5 grabbar här nu. Så ni brukar resa och sådär. Bara beskriv hur mycket det betyder. Ja, men det är det som blir det här. Om man ska vara ärlig så det är där man lite så här ser fram emot när man går riktigt dåligt. Så här, jag ska ändå träffa grabbarna snart och hänga där. Och snacket kommer gå så fort man kommer innanför tröskeln liksom. Så det är skitskoj. Utan de vet inte fan hur länge man skulle palla med det här. För det när det inte går som det ska. Ja, man är som stöttepelare med varandra så det är skitskoj. Du har gjort stora förändringar i år och jag vet att du ändå var uppe bland toppen på ett av varverna trots att det varit mycket omställningar för dig. Vad betyder det ändå att du redan ändå på en dag har fått kvitto när det gäller liksom? Ja, men jag tror det var första tävlingen i år faktiskt som jag liksom var uppe där. Jag tror jag låg 3 någonting efter första varvet. Och det var lite så här, jag fick en som en chock. Jag bara shit, det här har inte jag varit innan. Så det var en helt annan värld och den pulsen jag hade på första 10 dagen efter har jag nog aldrig haft och kommer aldrig ha mer förhoppningsvis i hela mitt liv. Men det var skitkul och det är där man, alltså här, det är dit man vill komma. Det var som jag sa tidigare idag att det är de slagen man vill åt, det är den känslan man jagar varje dag. Att komma in i det där stimmet och när du väl är i stimmet det finns ju inget bättre. Så det är, ja, sådana dagar är magiska. Det är svårt att glömma. Grabbarna väntar där hemma nu? Ja, de har nog fixat mat tror jag, det hoppas jag. Ja, otroligt kul att få höra lite Linus och ja. Kul att följa med idag. Ja, stort tack för att jag fick vara med också. Det var absolut skitkul för min del också.